Men det kommer ju Veronica och Felix. Där kommer Sofia och Malin och Sofia. Stopp, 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 stopp. Den som blir tagen först, den blir varje nästa gång. Ja! Vi ligger här i skogen när vargen har gått hem. Vi ligger här i skogen när vargen har gått hem. Tänk du sig, vargen, vad gör du? Jag sätter på mig mina byxor. Sätter på mig mina lösa tänder. Vi ligger här i skogen när vargen har gått hem. Vi ligger här i skogen när vargen har gått hem. Hem till sig. Vargen, vad gör du? Jag ska äta upp er. Ja!